Man får väl hjälpas åt ibland. Så vitt man bor i en by måste man bry sig. Det gör detsamma. De behövs inte. De behövs inte. De behövs inte. Nej, man har ju en del annat att ta sig med och rota i som är skit. Ska vi någonsin ta oss upp i skiten? Om du inte först lär dig att se efter ditt eget hus.